Karma och Jonar? Och vad kunde två små barn göra? Vart ska du? Jag ska bara... Kan du lova mig en sak? Ta hand om Herva när jag är borta. Hon kommer behöva dig nu. Lova mig en sak. Att du kommer tillbaka. Snart. Och att det faktiskt skulle bli ännu värre innan natten var till ända är kanske svårt att tro. Samarbete. Det är hopplöst. De vuxna verkar inte ens fatta hur allvarligt det är. Nej, de vägrar att lyssna. Solen är på väg ner. Snart kommer klipptrollen börja vandra hitåt. Då är det kört. Ingen kommer att överleva. De kommer bränna gårdarna. Vad ska vi göra då? Varför kan de inte ens prata med varandra? Oss hem. Gården är i fara. Alla är i fara. Re. Musse är i fara. Men vad ska vi göra då? När de anfaller? Det kanske är bäst om vi bara flyr. Lämna gårdarna och aldrig kommer tillbaka. Och låta stendragen förstöra allt. Nej! Det måste finnas en bättre idé. Varför är vi såna fiender egentligen? Jag vet inte. Gårdarna skulle vara så mycket starkare om vi kunde kämpa tillsammans.